dagen att man aldrig riktigt vet när det händer. Men där hände det. Jag vet inte om ni kände det. Ja, det var några, var fyra på första raden kände det. Men det var roligt. Det var härligt för oss att vi kände. Jag har tappat min penna. Nu ska jag bara ta, nu har jag min penna. Nu känns det bra. Nu känns det bra. Hej! Hej! Åh, gud vad bra det gick. Jag har ändå snackat upp er. Jag tar det en gång till. Hej! Hej! Åh, där satt den. Jag älskar er redan, hela publiken. Det här kommer bli helt fantastiskt. Det är verkligen på många sätt alldeles fantastiskt att få vara här. Och få stå här framför er. Jag heter Matilda Westerman och jag ska guida er genom de här dagarna. Och ni som nu undrar vad det är för dåre som faktiskt har fått någon slags möjlighet att få leda de här dagarna. Jag återkommer till det. Ni är inte redo än, så kan man säga. Ja. Men det är så här, det jag kan avslöja om mig själv redan i det här läget, det är att jag har en pappa. Han heter Christer och han är rektor och lärare. Eller han var det nu, han pensionär och spelar mest tennis. Men han var det. Och min pappa, han är en av de mest framtidsnaiva människor jag känner. Han är 69 år och han har inte sett ett problem med framtiden någon gång, tror jag. Det är 100% sann historia. När vi skojar med min pappa så säger han så här, så frågar vi så här, vilken restaurang, pappa, är din bästa restaurang? Då slår vi vad med varandra, vi fyra syskon, att han alltid kommer att svara den som han senast var på. Slår aldrig fel. Jag var på O'Leary's igår, det var helt otroligt bra. Det var så goda hamburgare, det är den godaste hamburgaren jag har ätit. Nej, men seriöst, farsan, det var liksom O'Leary's. Jag vet inte riktigt, du har varit på O'Leary's 100 000 gånger i ditt liv. Nej, men igår var fantastiskt, det måste jag säga. Han lever ett ganska kul liv. Ni andra som inte hajar den grejen, ni kan låta den sjunka under dagen. Och så kommer jag tillbaka till det lite mot slutet. Kan vi se om någon annan har... Ja, känner den poppa upp igen, man vet aldrig. Min pappa är som sagt också lärare och han är rektor. Och han har varit med på en jädra massa utbyten för han älskar att lära sig mer om andra saker. Och han har en sägning som han har kört med jämt, så vitt jag kan komma ihåg, som är så här... Vad är det som är utmärkande för svenska elever? Jo, säger min pappa. Det är att om man släpper ner dem i London så tar de sig hem. Och det tycker jag är en fantastisk... Det är ett fantastiskt sätt att förhålla sig till elever. Det är ett fantastiskt sätt att förhålla sig till det som svensk skola är grymma på. Elever som kan tala och navigera och hitta sätt och lösningar för att ta sig tillbaka hem till Sverige. Den här dagen... ska handla om det, fast nu. För nu har ju farsan inte varit i skolan på ett tag, så att han har inte tokhängt med på vad internet har bidragit med till de här barnen som släpps ner i London. Min personliga åsikt är att det har bidragit med en väldigt massa mer positiva saker som kanske gör att de kommer hem ännu snabbare. Vem vet? Men vi ska i alla fall försöka hänga kvar i det hoppfulla idag tillsammans. Min farsa har också en sägning som jag älskar, som jag tänkte jag skulle också skicka med er in den här dagen. Och jag tror att ni redan anat lite grann vad den är. Men den är så här: Matilda, kom ihåg att det alltid blir bättre i framtiden. Och som sagt, om huruvida det stämmer att det alltid blir bättre i framtiden, det ska vi prata om idag. Om tillförsikt till framtiden, om det är en bra grej. Hur digitaliseringen påverkar skolan. Och hur vi kan ta med oss hoppet. Visst är det lyxigt. Vi ska få göra det tillsammans, alla vi. Hela dagen. Och sen ska vi dricka bubbel på slutet. Det är fan som man knappt tror att det är sant. Jag vill hälsa er som inte får med att dricka bubbel IRL extra välkomna. Ni som sitter framför skärmar runt om i det här landet. Och kanske utomlands, vad vet jag. Extra, extra välkomna till er. Jag tänker att målet för dagen är just att ni ska lyssna liksom efter två saker. Det ena är nya perspektiv och det andra är hopp. Skulle det kunna vara två rimliga målbilder för er att leta efter under dagen? Älskar er fyra här längst fram. Kommer gå så bra för oss. Jag ställer den här retoriska frågan en gång till, som att ni inte lärde er första gången. Ja, jag tänkte att vi skulle ha två mål för den här dagen. Det ena är perspektiv och det andra hopp. Skulle det vara rimligt? Ja, jag älskar er. Gud vad bra det går. Matilda Westerman heter jag som sagt. Jag är författare till några olika böcker. Jag är föreläsare och håller på med såna här saker. Jag har jobbat som stabschef på utbildningsdepartementet och varit pressekreterare till Gustav Fridolin i många år. Innan dess jobbade jag på Lärarförbundet med deras opinionsbildning och kommunikation under 6 år. Så att skola är liksom det som jag brinner för mest av allt i hela världen.
Jag gick med i mitt första elevråd när jag var 7 år gammal. Det låter ju kul, men det är för att det är sant. Och på den vägen är det, kan man säga. Båda mina föräldrar är lärare, alltså ni har ju. Dessutom jobbar jag just nu i en statlig utredning som ska titta på det demokratiska samtalet i en digital tid. Så att få vara här och gifta ihop de här två olika perspektiven är för mig personligen fantastiskt. Ni ska som sagt få ta rygg på mig den här dagen. Jag lovar att jag ska visa er vägen. Jag ska säga när ni får dricka kaffe, när ni får äta lunch, var ni ska kissa någonstans och allt däremellan. Och har ni några frågor så ställ dem till mig efteråt. Dagen pågår alltså till klockan 18 och sen ska vi dricka bubbel. Men innan vi är där så har vi massa fantastiska programpunkter framför oss. Och med det sagt så tänker jag att vi faktiskt ska dra igång de här dagarna på riktigt. Och välkomna vår första talare. Självklart digitalt att vara ung på 2020-talet. Om det ska Katarina Graffman tala. Och Katarina är digital antropolog och forskare och driver In Culture. Så nu ska ni få ge den största applåden ni kan hitta i er till Katarina Graffman!